Nu ser vi hur Kört. många. Ja, folk till höger. Ja. Folk finns Ja, det var en framför jävla mig. Två hård. styckna. Två styckna. Ja, ett lag här i alla fall. Och då bör vi landa tillsammans, folket. Ja, Jag visst, tror, jag siktar på Josef där. Jag ja. siktar på Josef. Jag tar Ja, till jag fick höger din jävla här. jacka ändå. Ja, du har ju den på dig. Du tog ju den. Jag vill inte ha den. Nej, men du får komma hit och ge den med. Annars så droppar jag din jacka något sånt jävla buske. Där jag har Kämpar pingat du med nu. naken då? Nej. Har ingen skam i kroppen menar jag. Jag är en tjej, jag kan inte spela ut naken, fattar du. What? Oanständigt. 2023, 2024. Jag hör en precis bredvid mig här typ. Och jag har bara fucking jävla taser. Ja, men tejsa skiten med. Okej, bror. Ja, jag vet, jag kommer. Oh. Santado, Saitado. Har ni lite igenom varenda hus? Nej. Bara dom du är inne i. Position 70, go, go, go. Kommer vi, kommer, kommer, kommer. Tagit alla bra vapen. Jag hör att han håller på att hoppa in och ut ur huset framför mig. Nu ser vart är du då? Du är... Här är jag. Jag kommer till dig då. Alltså jag tror att han är i det här huset. Han hoppar in i biljävel. Dime. Ja, här är han. Ta ut han bara. Han har inte mycket liv. Jag älskar att springa via. Nej, gud vad dåligt. Han är inne i huset där, det ser jag. Ja, kom, han kom. Josef, vad gör du? Tom, ja, bara spring, spring. Han kommer försöka hila sin kompis snart. Inte du, Tompa. Springa till dig. Öppna dörren bara. Öppna dörren. Ta ut dem. Fan, Josef. Ja, de är uppe där. Nej, men... Jag kan inte, jag får panik. Skjut, skjut, skjut. Han var fan... Vad gör du? Jag tänkte det där är inte min. Tänk på att deras två kompisar kommer snart. Lyssna efter fotsteg. Hila. Ta våra pluppar om ni måste springa. Ja, helst med en gång va. Det finns ju en sån där cirkel, eller vet du, grej där borta. Ja, just det. Men ta deras blå pluppen så kan inte de resa sina polare. Ja. Ja, jag håller. Dog du då? Jag dog här utanför, så att... Ja. Ja, vi ligger bredvid varandra. Jag... Där är en, jag... Ja, där är det. Västlan. Jag tror upp ja. Det. Och så har du bacon längre bort. Där är nog jag. Ja. Så, nu. Ja, men tänk på att det kommer komma säkert folk hitåt nu. Så hila i. Låt bilen vara. Okej. Okay. Men du drar till dig skott. Du börjar hila också. Men ska vi inte dra då? Ja, ni kan dra om ni vill. Hoppa in i bilen och stick därifrån. Eller åk bort, du har ju beacon precis jämt i samma... Eller, om du springer till beaconen så skulle du... Ja, precis där borta finns ju en beacon. Så springer du till exempel dit och lyfter... Lyssna efter fotstegen och bara så inga fiender kommer och skjuter på er. Okej, tyst då. Ja, nu springer liksom mitt i allting. Du ska höra då, Anna. Du ska inte springa i tårtsmällen. Du ska ju kanske liksom snika runt om eller någonting. De landar ju till din vänster till exempel, bakom dig nu. Där borta landar de. Så nu springer du längs kanten de tittar på kanske. Ha ha ha.
Nästa fråga. Har Josef, har du, innan du tar den där, har du båda blue chips? Ja. Nej, det är bra. Jag har ju ingen. Alltså. Jag har ju två. Nej. Ja, jo. Ja, har du båda, har du bästa som min. Ja, ställ dig på andra sidan och så aktivera den. Och så får du ta en smoke också om du kan. För annars kanske de sniper ut dem och ser det. Ja, vad annars? Snyggt. Och nu måste jag hitta en ny tower. Nej. Eftersom du hade båda chipsen så skickar jag efter båda på en gång. Ja, ah, okej. Okay. Och därför jag frågade. Bye bye. Men nu behöver Tompa discarda sina blåa chips så inte fienden dödar honom och tar chipsen. Ja, precis. Det är bara att gömma dem någonstans. Nej, bara slänga dem. Det är inte folk som tänker på att det ligger chips här liksom. Nej, ja men. Ja, ja, ja nej, precis. Men ja, där vi ju inte lägga dem. Men spring och ta, ni behöver ju ha en bil så att... Ja, det fanns ju en bil... Det fanns ju en bil här där jag pingar nu. Röd markering. Finns en bil. Okej, okej. Till höger om Josef nu. Där borta. I vägen. Fanns det en röd sån här bil? Oh, vad nära det var på pinga också. Jävlar. Jag inte ens kunde se den. Man, du hackar. Typ. I wish. Så, jag kommer. Pac-Man. Ja, det var full karriärta. Ja. Jaha, vad tycker du? Ja, lite för sig. Nej, det var ingenting. Det är kanske bättre att ta, ja, ni gör som ni vill, jag tänkte säga det, ta bron här, men kanske bättre att fortsätta ner hit. Usch. Nej. Ja, bara, ta höger, fortsätt höger på vägen här bara. Ja. Bara rakt fram hela vägen. Bron är bättre. Men ska jag ta verkligen här? Vi får ju se vart cirkeln blir om... Ja. 40 sekunder. Vi kan ju behöva ta en annan cirkel. Eller en annan punkt. Ja. Alltså, det här klippet måste jag nästan spara när Tompa står och tittar på fienden och bara... och vi bara, skjut! Det hade varit typ två skott i magasinet. Bara, kling, kling! Och så bara, klick, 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 klick! Man bara, alltså... Du hade rätt tur, ja. De måste vara bra skadade. Två skott med pistol per... Ja, herregud. Det var snyggt. Ja. Det är det viktiga. Det viktiga är det. Det spelar ingen roll. Det viktiga är att ha dem. Med stil. Ja. Här man. Ja, vi behöver ju det. Jag tog dem med en C4 när vi spelade. Ja. Ja, just det. Jag vill bara ha film på. Ja, Vesslan, vad säger du då? Ja, vi hoppar. Jo, men vart ska vi åka? Ja, men... Nej, skit i jag har väl inte... Jag tar väl här... inte mycket att välja på. Ja, men vi tar här borta för att se om det blir något svettigt. Vad fan var det någonstans? Vart åker jag? Dit ska jag. Shit, fel håll. Jävlar, 150 km i timmen. Kommer ni hit där vi har markerat nu då? Ja. Det är... Jag ser en fallskärm landa till vänster om oss. Där nere landar han. Han är säkert polare där nere. Vad jävlar, det kommer en bil här. Jävlar, vad fittigt. Oj. Nej, jag är körd. Nej då. Det kommer nu. Full kareta. Nej, jag är också död alltså. De såg exakt vart vi landar nu. Jag ska köra på dem. Oh!
Jävlar, nu är han så rätt. Kan jag en P9 om så tänkte jag veta det. Ja, du honom. Ja, det kom det mer folk. Ressa mig någon. Damn. Jag kommer. Fick ni ut någon som, nej. Fan, är det någon som har liv eller? Jag fotsteg, granat. You ready? Nej, jag har fan ingen liv. Jag kan droppa ett medkit här. Nej, jävlar. De gick in i huset. Ja. Jag kommer en till. Jo tack, jag såg han. Jävlar va. Åh, fan vad skillat. Det var riktigt snyggt. Tack. Åh, herregud. Åh, jag är bajsnödig. Vad healar du då? Så, nu. Åh, nu kommer molotovs. Nej, inte molotovs. No. Mortar. Ska du köra mortar? Nej, det lät som att det är någon som sköt mortar mot oss just nu. Aha. Det var mortar från vänster sida. Ska vi se, har de någonting vettigt där? Den skulle jag vilja ha. Ah, shit, så kommer ju cirkeln här nu. Någon problem. Något problem. Tar ni hans? Ja, jag tar blue chipen. Ja, det gör det bra. Taget. Ja, ni fick inte ner den sista, eller? Är det en kvar? Nej, alla är... Vad jag vet så fick vi ner alla. Kan man kalla tillbaka mig en gång till eller nej? Jo, det tror jag nog. Så länge vi kommer till en sån här jävla grej bara så. Nej, jag tog inte till Alexander, men vart ligger du någonstans då? Oh, shit. Jag ligger... Du är här uppe någonstans. Från golven. Ja, precis. Här. Nej, jag ser inte din blue chip. Precis. Jag tittar om han tog din eller inte. Nej. Ja, precis. Där är lådan i alla fall. De måste ha tagit det. Ja. Men inte här. Nej. Den andra chip. Ta den jävla jacka. Ja, för det var en låda med muren i alla fall, så det vet jag. Så, där är din jacka, varsågod. Den ligger på samma ställe. Ja, tack så mycket. Börsöver. Ja, vi behöver ju röra oss härifrån. Här uppe var deras bil i alla fall. Mm. Antingen så springer vi eller så tar vi bilen härifrån. Bilen kanske är som... Ja, vart ska vi då tycker ni? Det är fördel att vara high ground, men det är också bra att ha bra skydd. Så att... Jävligt många skott där från höger då. Kolla att det är vart nästa är cirkel hamnar. Ja. Kolla om det finns några bättre västar. Bil. Ja. Fan. Åh, det är någon som är inne i jävla... APC också.
Den är ju bara skjuta ut så inåt helvete sen. Ja, jag har ju pansarfaust. Ska vi ta och börja springa eller ska vi ta och gå? Det är ju folk bakom oss, det hör vi ju. Antingen väntar vi in dem när de kommer springande så här, så tar vi dem sen. Mm. Eller så skiter vi i det och springer typ nu. Nej, men vi kan väl vänta in dem då? Eller kommer de? Nej, jag vet inte om de kommer ens. De kanske hoppar in i den här bilen och drar, jag vet inte. Nej. Jag tänkte också göra det, hoppa upp och se. Gäller att ingen är bakom mig och vill skjuta ut mig. Som sagt, vi har ju vår bil stående så här. Så länge vi inte hoppar in i den nu så kommer inte de förhoppningsvis veta att vi är här. Där ser jag en komma hitåt. Han springer neråt här nu. Han kommer precis bakom huset. Han kommer springandes här. Han är precis på min markering nu. Åh, där. Han siktar på mig. En mer. Det var skjut ut hans kompis där borta. Ja. Ja, det är kompisen som har skjut ut. Bilen är här uppe. Ja. Mm. En och en kvar minst i alla fall. Ja, nu kommer det blå. Ja, han måste ju börja åka, det är det. Ja, det var på inne i bilen drar. Ja. Yes. Ska vi prova då? Ska vi typ bara stanna här eller? Åker vi för långt, in så kommer vi bara låta en jävla massa. Precis. Ja, men kör här då. Ta och stanna då. Jävlar. Folk här borta i huset, där, min ping. Ja. De kan ju flanka också, jag har ingen aning, men jag såg ett huvud sticka upp där och springa åt sidan. Fuck. Åh, vilken pisscirkel. 20 eller... Ja, de tittar hitåt. Ja. Där var en precis... Ja. Mm. Vi ska hoppa in i bilen och dra typ, eller? Eller vi springer bara hit. Ja. Vi springer bara hitåt. Vad fan var det här? Var det pansarfaust? Folk bredvid oss, Ja. Ah. Där borta två. Bakom. Vi är tomt bara, han sitter bakom ett träd. Ja, nej, men de är bara på spaden och tittar hit alltså. Ja. Jag kommer in att dö. Jag skiter mig.